himla kul att träffa dig här. Men du, ska du inte gå tillbaka till dina vänner nu? Vadå? Känns det konstigt för dig att vi träffas så här? Nej, inte konstigt direkt. Det är bara att vi har ju inte riktigt den relationen. Jag vet. Jag har varit så nyfiken. Vem är du liksom? Ha! Nu är det jag som ställer frågor till dig. Jag är ju bara en vanlig människa. Du kommer över till oss. Nej, det är bra, tack. Ja. Varför är du här ensam då? För att jag kände för det bara. Jo, men du ser inte särskilt glad ut. Nej, men jag är glad. Jag mår toppen. Men jag är nog på väg hem nu faktiskt. Blev du arg? Jag undrar bara om du ville vara ensam eller om du inte hade någon att gå med. Mm. Och då sa jag att jag ville vara ensam. Jag tror dig faktiskt inte. Är du helt säker? Du behöver inte tycka synd om mig. Det är bara det att jag inte har någon att gå med. Jag går för kurser för att träffa folk. Jag frågar alltid folk på jobbet om de vill hitta på något och föreslå saker, men det är ju aldrig någon som vill. Oj, men du, det är inget konstigt med att man är ensam. Det är ju jättebra att du säger som det är. Men du kanske borde gå och prata med någon.